Disse spillerne som strømskoffet takket være samarbeidsavtalen med Manchester. Do you reckon, is it? Well done, Ellie. So that's intressant spelare om man ska tro på vad man hör i alla fall. Kan inte påstå att jag har sett honom. Och ett Strömskotset som ju inte direkt öser på fram. Gundersen. Man får väl säga för killen nyss i bild där. Panchenko, CSKA, får ju inte väldigt mycket hjälp med passningar. Hamoud. Gatten fastnade. Nuhu. Bakwa. Som kommit in sen. 20-åring som ännu väntar på sin riktiga tävlingsdebut i CSKA-tröjan. Valt sitt födelsår som tröjnummer för övrigt. 92. Stor. Mot Kvakva. Hitta framåt! Tajta igen! Stor flora. Kvakva. Dra ut mot stor flor. Upp på backlinjen! Inne i banan, Öyvind!
bombat sig ute framför Hussein. Bra säsong. Överraskar positivt. Får andra klubbar upp ögonen för det spelare. Bara för några dagar sedan så blev det klart att Konradsen lämnat för franska Rennes. Tidigare har även anfallaren Kamara gått till tyska 1860 München. Och även kaptenerna. Kvakva. Ibrahim. Ibrahim. Kvakva. Ny hörna. Spelet mot den första ytan skarvas vidare. Undan från Dyrestam går Gerzic där. Kvakva tar över. Så finns skottläget för Keita som ändå spelar in den i mitten. Gerzic. Haglund misslyckas med